Glimt Sport presenteras i samarbete med Rohumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Den 16 till 18 juni så genomfördes Sveriges största och första golffestival för amatörer. Ett samarbete mellan Bryngfjordens golfklubb, Sommar och golfklubb och Hammarö golfklubb. Ja, men han går i bunkern. Och Glimt Sport besökte festivalen på Bryngfjorden den 17 juni. Ja. Hur har det varit här att komma till Värmland? Alltid bra i Värmland. Vad säger du om banorna här då? Bra, svåra griner är det. Men jättefint skick. Mellansverige har ju fått ganska mycket frostskador, så här är det bra. Mm, vad säger du om ronden så här då? Jo, men solen har skinit. Vi har haft upp och ner. Men svåra griner. Men det har inte riktigt rullat rätt för vår del. Men det... Andra dagen det är? Andra dagen, ja. Ja, det var svårt igår också. Så vi hoppas på en tredje, ytterligare lite bra dag. Mm, hur har ni haft det där ute? Ja, men det har varit bra. Vi har inte spelat helt på topp, men hyfsat. Ja, mitt emellan. Hur ofta spelar ni annars? Ett par gånger i veckan kanske, en till två gånger i veckan. Ja, tre, fyra kanske bra. Semestern är mer. Ja, det blir väl två, tre runder i veckan. Typ. Ja, två, tre runder. Ja. Sen varje dag på semestern. Ja. Och du spelar med pappa då? Ja, med pappa ja. Det är han som har dragit med mig på golflir. Ja, jag ser han. Du har spelat väldigt mycket förut va? Ja, det har jag. Jag spelar mycket golf. Ja, så jag började när jag var 11 och nu är jag 51 snart. Mm. Vad säger du om festivalen här då? Hela upplägget verkar ju superbra faktiskt. Så ja, hoppas på en bra lördag och att vi inte behöver komma sist. Bollar och sen trycker du ut bollar. Du testar lite grann här, vad är du ute efter? Nej, jag var bara här och testa lite. Kul att prova någon ny driver. Jag hörde ni spela igår också, Hammarö, hur gick det? Det gick bra, vi ligger femma efter dagens spel där. Hur tyckte du det var ut på banan där då? Hade ni skönt eller? Ja, men det var jättekul på banan då. Hampus slår ju långt så att jag behövde bara putta egentligen. Nej, chippa det var. Så det är skönt att ha han med sig. Dag två och tre på den här golffestivalen, vad tänker du? Nej, nu är det scramble, det är bara alltså. Det är som vanligt. Och det här med klubbor och så där då, kan du tänka dig att ändra det så här sent in på innan start? Nej, vi kör med min gamla betta. Två i handikapp så håller bollen i spel hela tiden? Nej, inte alltid. Jo, igår var det fairway hela tiden med utslagen så det var lätt för mig. Mm. Vad är det för målet med det här idag? Är det trevligt bara eller? Ja, framförallt trevligt, men sen vill vi försöka hålla positionen vi har. Vi ligger femma nu och kanske avancerar lite till. Men det är golf är golf. Ja, trevligt. Lycka till. Tack. Tänkte att massorcentrum är här bak på den här. Då blir det mer motstånd. Ja. Det blir liksom det. Ja, för det känner jag när jag ofta klackar och då blir de ju. Ja. Och här kan man få testa lite grann. Ja, idag är vi här ute och det är jättekul. Vi kör lite extra autoflex och crank. Försöker vi promota lite mer här i Karlstad Golf Festival idag. Så det är härligt. Härligt väder idag också. Ja, fantastiskt. Det är tur med vädret en sån här dag. Vad har du för något råd att ge till dem som går ut idag i den här värmen då? Drick mycket vatten. Det är det enda. Nej, men det är att hålla ihop det hela vägen in. Det kommer vara väldigt varmt där ute idag. Så att, jag är väldigt imponerad över dem som är här och värmer upp så mycket gediget som de gör. För det kommer bli tufft där ute idag i värmen. Och då har vi kille från Lindesberg här som träffar bollen rätt bra. Ja, väldigt kul. Han fick testa på Autoflex och ett nytt driverhuvud som han slog ett spikrak med en gång. Det var ju jättekul att se. Han hoppas jag på. De låg bra i tävlingen också. Gött. Ja, absolut. Och golffestival här och ni är här. Jajamensan, då är vi med. Visa våra klubbor. Ja, vad har du? Har du något speciellt att visa, tycker du, i år? Eller vad är det som är bra? Ja, men jag tycker våran driver är väldigt fin. Passar många golfare, lättslagen. Den, får en dålig träff så hjälper den ändå till att få ut bollen där den ska vara. Mm, golfen har ju blivit väldigt, väldigt stor nu. Har ni känner av det? Alltså pandemin gjorde ju att golfen fick ett riktigt uppsving, skämtsamt sagt. Så absolut, det märker vi av. Så är det. Golffestival här då i Karlstad och med omnejd, vad säger du om det? Mm, jättekul initiativ. Jag
håller på att fundera om man skulle kunna plocka med sig idén upp till Hälsingland där jag kommer ifrån. Riktigt trevligt, med kul att träffa folk när de provar våra grejer, positiva kommentarer. Ja, jättetrevligt. Vi är här och utbildar alla slutkonsumenter och spelare som spelar tävlingen på golfbollar. Och vi frågar dem vilken golfboll de spelar, och så utbildar vi dem på vad vi tycker att de bör spela och ha för att underlätta sitt spel. Det har hänt mycket på bollsidan också, misstänker jag. Ja, det utvecklas ju hela tiden. Det gör det. Så att, vad är det som händer då? Nej, men det händer ju hela tiden en utveckling i olika typer av skal, olika typer av bollmodeller, och så att bollarna beter sig olika för olika typer av spelare. En medelgolfare, vad föreslår du då? Ja, det är alltid, vi har alltid en boll som är den bästa för alla golfare, och det är ju våran Titleist Pro V1. Det kommer alltid vara den bästa bollen för alla golfspelare. Sen har vi andra för andra preferenser med färger och pris och så, om man inte vill. Då har vi andra golfbollar också, men Pro V1 är den bästa bollen för alla. Mm. Och vi ska få testa lite puttar där också. Ja, precis. Vi har ju putters och wedge och sånt med oss också. Så man kan testa lite grann här på runt greenen. Andra dagen, hur har det varit? Hur var första dagen? Den var lite blöt på slutet, men annars banan fin. Snabba griner, svårt att hitta farten. Men absolut, bra. Vad ser du om andra första dag? Ja, men ja, vi är hyfsat nöjda. Det kunde ha gått bättre givetvis, så är det ju alltid. Fin bana, fint sällskap. Laddade för dagen då? Gud ja, nu är det bara att köra. Nu kör vi hårt. Vad säger du här då? Vad säger du om den första dag? Ja, den var bra tycker jag. Vi spelade bra golf. Sen så kom regnet, då gick det lite sämre, men det var det. Ni var nära birdie här också. Ja, mycket nära, men den faller lite för mycket. Ja, vad har du för förhoppningar här av dagen som kommer här? Det var ju som jag sa förut, vi siktar på att gå ut i ledarboll imorgon. Så är det ju. Johan? Ja, för fan, ledarboll ja. Stämmer. Och vad säger du om festivalen då? 3 dagars spel så är... Ja, det kan ju inte bli bättre. Vi älskar ju golf, så att det är en bra initiativ. Hoppas du kommer tillbaka. Ja, absolut. Håller med. Toppen. Årsgården är Göteborg där ni har tagit resan hit. Ja, söder om Göteborg, 3 mil i Kungsbacka. Ja, vad tycker du om den här festivalen? Jättetrevligt. Väldigt bra arrangemang. Mm, dag 2 här också. Hur hade ni det igår? Ja, det var bra. Jättefin bana, både här och på Hammarö. En utmaning? Ja, båda banorna, men jättefint skick på dem. Ja, hur har ni haft det ute då? Ja, men det har väl varit bra. Spelat lite sämre då, men banorna har varit fina och mycket bättre griner här nere än vad vi har hemma i Stockholm. Och så lite grann Stockholm mot Göteborg här också. Hur tycker du ni har haft det där ute? Jo, men jättetrevligt. Jättebra. Skönt i bollen. Mm. Och gårdagen då, vad säger du där? Ni fick lite vatten på er då? Ja, det var lite blött, men det är ändå fin bana och trevligt sällskap. Mm, och vistelsen här i Karlstad med omnejd då? Ja, jättehärligt. Ja, men det har varit superkul. 3 härliga dagar på golfbanan och 2 på paddel som har varit väldigt uppskattat. Vi har haft värmlänningar, vi har haft norrmän, vi har haft stockholmare, vi har haft men hela Sverige. Superkul. 3 golfbanor igång? Ja. I Bryngfjorden har vi varit igång på Sommarö och Hammarö. Och det var ju tanken att det varierar lite grann för att det skulle bli lite variation på spel, men också att man kunde uppleva och visa upp vad duktiga vi är i Karlstad och Värmland. Mm, och paddelturneringen 2 dagar? Ja, de körde inomhus. De är lite mer väderberoende. Vi golfare är ju lite tåliga så att säga. Men paddel körde inomhus i 2 dagar. Hade lite andra aktiviteter utomhus också. Men spelet, turneringen var inomhus.
Och sen har man kunnat träffas på kvällarna, var torsdag, fredag, lördag. Ja, det var ju det som var hela tanken med det hela. Att vi, alltså, golf i sig, paddel i sig, men just det här att få ihop gänget. Snacka om dagens runda eller turneringen på paddel. Så vi hade två ställen inne i stan. Torsdag var vi inne på Olssons Bazaar, fredag på Kungsgatan. På lite ställen där. Och det blev också lyckat tillsammans med den stora finalen som var på Nöjesfabriken på lördagen. Ja, ni rundade med Markolio där. Ja, det blev riktigt bra drag. Det var mycket folk. Vi hade 450 sittande och sen så körde vi prisutdelning och Dabas, värmländska inslag på det hela. Och så avslutade vi med Markolio och ja, riktigt bra drag. Ja, nu är du så direkt in på här eller efter det här, men vad tänker du för nästa år då? Ja, man är ju matt och trött och det är liksom en lång process. Vi börjar ju i november redan, men vi har fått så otroligt mycket bra kritik och speciellt de som kom utifrån och upplevde kanske något nytt. Nej, det var riktigt kul, så energin finns, så vi har faktiskt redan börjat snickra på datum och göra det ännu bättre. På värmländska gött. Ja, men riktigt gött. Gillar ni musiken? Den är underbar. Ja, ja. Somrig och härlig. Magiskt bra. Och du Lira, hur har du haft det idag? Ja, men det är ju strålande sol. Jag var tvungen att gå och köpa en solhatt för det var lite för varmt faktiskt. Men det känns bara bra. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.